Jaha, nu har jag kommit fram till Krokeks öde kyrkogård. 8 mil hemifrån. Blåser riktigt ordentligt här tyvärr. Fick ett tips tror jag för länge sedan. Att jag ska åka hit. Krokeks öde kyrkogård. Vi får se. Vilken fin grind in till öde kyrkogården här. Har vi minneslunden direkt här. Här har man i alla fall klippt gångar emellan. Ganska nyklippt här. Oj, oj, oj. Det här var häftigt. Altaret. Ja, men här skulle vi nog kunna få lite IMF-tjänster som. Jag ska snart göra ett svep här och titta runt lite mer först. Det är rofyllt att gå runt här. Fin plats, fint läge. Ser man inte vad som står. Ja, men det är klippt som små gångar runt här. Så. Välskött ändå på den här öde kyrkogården. Liten fyrkantig. 1777. Någon form av trapp eller någonting. Rakt in i stenmuren. Så, påbörjar IMF-svepet här på Krokeks öde kyrkogård. Kör vi. Precis innanför grindarna.
Har jag någon med mig här på Öderkyrkogården? Krokek. Erik, är det någon som kan komma fram till den här mätaren jag håller i handen? Finns det några energier på den här platsen? Kommer jag in här i kyrkan? Det brukar ju ge utslag när man kommer in och ut ifrån kyrkan, har jag märkt. Har jag någon med mig här? Finns det någon här? Kom och ta på den här lampan jag håller i handen. Finns det energier kvar här? Har jag någon med mig här? Kom och ta på den här gröna lampan som jag håller i min hand. Då vet jag att du finns här. Folk har ju sett en gestalt här. Är det dig de ser? Kom och ta på den här lampan i så fall. Ingenting. Är det någon som vill komma och berätta om den här platsen? Nej, ingenting på K2. Ingenting alls. Inte ett endaste utslag. Jag har googlat lite. Och vissa har ju verkligen upplevt saker här. Man ska tydligen inte vara här på natten. Det ska vara farligt tydligen. Det ska tydligen vara en huvudlös munk som vandrar här då. Och folk som har varit här sent har sett en gestalt här innanför murarna som går fram och tillbaka. Så jag vet inte hur det är när det blir mörkt. De varnar för att man inte ska vara här då. Jag har en diktafon ligger här och spelar in. Men det blåser ju mycket. Tyvärr så blåser det en hel del. Jag ska se vad jag har för mottagning här förresten. Ja, full mottagning. Perfekt. Då borde det kunna bli bra bild i liven här. Perfekt. Full mottagning. Det är ju perfekt när man sänder live. Den här dörren står och gnisslar här, fram och tillbaka. Den där. Den gnisslar och låter helt creepy. Kolla. Den går öppnas och stängs hela tiden den här. Jag har inte fått några utslag på EMF på K2 alls. Har jag inte. Jag har fått lite rysningar här vid den här öppningen när man går in här. K2, nu har jag ställt där inne i sakristian. Nu börjar det droppa lite regn här. Ja, nej men det är en liten minutredning här. Efter platsen då. Jag ska ju visa runt lite mer. Sackepodden. Nej men intressant ändå att det finns lite historia härifrån. Att, när det blir mörkt så kan man se en gestalt gå fram och tillbaka här inne.
Det pratas om en huvudlös munk. Kyrkan är från 1700, eller ja, den är ju ännu äldre, men den brann på 1800-talet. Det står i alla fall 1747 här. Jag känner ingenting speciellt än, faktiskt. Det var lite obehag där borta vid den ingången förut. Ställ säker på den ingången där i general. Ja, absolut. Då gör jag det. Ställer den här. Här är även diktafonen ligger, så det är bra om den står här. Då kommer den höra också. Nu ska vi se. Sådär. Har vi någon här? Du som jag kände av för, kom hit. Kom in hit till mig om du är här utanför. Eller gå ut härifrån. Om du är här inne. Är munken här? Som jag har hört om. Finns munken här? Där är det flera munkar här kanske. Ska vi lägga en katt? Kan lägga kattpollarna där också då, kanske. Ja, synd att det blåser. Ja. Nej, men det var en bit att åka, en riktig kringelikrok skogsväg blev det. Jag ska ta en annan väg tillbaka hem. Men det tog väl en 40-45 minuter att köra hit i alla fall. Och då hade jag ändå åkt 3 mil innan då. Så jag har väl 8 mil hem ungefär. Men jag har länge velat kolla in den här öde kyrkogården. Se om det är någon aktivitet. Så har du Johan precis. Hur många energier finns det här just nu, där jag är? Kan inte du komma hit till mig? Det börjar blåsa ännu mer nu faktiskt. Det är synd, det här förstör. Finns det någon munk här? Vinden förstör enormt mycket.
Hur gammal är denna öde kyrkogård? Nu frågar jag den frågan, men ja, vad stod det? Alltså, vad hette den från början? Gunilla kyrka eller något sånt där hette den först. 1600-tal tror jag, sen 1740 tror jag det står på kyrkan här nu. Sen brann den på 1800-talet. Och har väl varit öde sen dess tror jag. Det var väldigt gammal kyrka. Nej, vad det blåser. Tråkigt. Hej. Nej, nu börjar det regna också. Skit. Nej, det här var segt. Det är ju en häftig plats alltså. Men ingen aktivitet alls. Nej, så det är väldigt lugnt. Men det kanske krävs att det ska bli mörkt här för att det ska hända något. Jag vet inte. Får se hur länge jag stannar. Än så länge otroligt lugnt. Det hände ju mer vid spökstenarna. När jag var där. Tidigare idag. Där gick ju Sackepodden igång ordentligt. Det var häftigt. Och sen slutbackade när jag bad om det också. Nej, det var coolt. Jaha, kattbollen rör sig där men det, den blinkar inte. Jo, nu blinkar. Det blåser ju som sagt. Nu åkte de ner båda två här. Det blåser ordentligt. Det måste ha varit vinden där. För båda åkte ner samtidigt. Men det var lite konstigt. Men ja. Nej, men vinden gör att det inte riktigt går att använda all teknik som man vill. Ja, jag ska gå vidare och visa lite. Ja, men det är bara gravstenar omkring här. Jag har inte fått några alls utslag på K2 här. Ser man på äldre bilder så är det mer kvar av ruinen. Ah, okej. Okay. Vad kollar du för årtal då, Olof? Ja, frågan är hur man ska göra. Om man ska vara kvar lite till solen går ner. Den går ju faktiskt snart ner där borta. Man ska vara kvar trots att de varnar för att man inte ska vara här när det är mörkt. När det avslutar larven så är det kvar en stund efter återgång. Ja, det ska jag göra. Nu låste ju kattbollarna ner samtidigt igen. Okej. Okay. Men varför blåser de ner samtidigt kan man ju undra. Var det du som hade ner dem där precis? Ta på den här vita i så fall. Den här. Kom fram till den i så fall. Men det är andra gången nu de åker ner precis samtidigt. Ta upp dem igen. Visst, det blåser ju ordentligt här. Ja, de rör sig. När det blåser, då åker de ner. Men ändå att de gör det samtidigt är ju lite märkligt. Kan du ha ner dem där igen? Knuffa ner de där två igen, bollarna som blinkar. Åh, nej.
är lugnt, det är lugnt. Jaha, nu ska vi se om jag har fått igenom någonting på Ghosttube. Nej, ingenting alls. Så har LaxTon-appen får ligga motion där då. Eller den kan vi lägga här förresten. Nå, kattbollen blinkar här också. Ja, titta. Titta. Den blinkade där, men det är nog vinden som gör att den blåser, skulle jag tro. Den här förbaskade vinden förstör här. Nej, nu blinkar den igen här. Tack! Om du kan röra den där bollen, då kan du röra den där pinnen som sticker upp där också. Tack! Försök att röra den andra också som ligger där. Nu blåser det faktiskt inte. Igen. Tack så mycket. Lägg bollen på marken som rör. Inte riktigt. Blinkar den hela tiden. Jag lägger ner bollarna här på marken. Där. Så. Kan du röra den där bollen igen? Helst så vill jag att du tar på den här. Den får du jättegärna röra. Visar du dig bara när det blir mörkt här? Är det då man kan se dig? Jag skulle vilja prata med någon munk som finns här. Kom hit. Det är inget farligt. Du behöver inte vara rädd. Finns det någon kvar här? Jag ryser ingenting, alltså jag känner ingenting alls. Det är riktigt lugnt. Jag har varit här i kanske 2 timmar, tror jag, nästan. Och ingenting. Inget utslag på K2. Ingenting på Sackepodden här. Jag har kattbollarna åkt ner där, men det är troligtvis vinden. Alltså det är lugnt, det är lugnt. Och det är ju en miniutredning där som sagt, så jag har inte all teknik med mig heller. Och jag glömde spiritbox. Nej, här inne var hur lugnt som helst. Kom in hit nu. Kom till kyrkans ingång här. Det är så konstigt, för det känns ju som det borde finnas mycket här. Men ofta är det ju så, man har förhoppningar, man hoppas, man tror att oj, vilken bra plats, här finns det jättemycket som händer. Och sen blir det helt tvärtom. 5 minuter till nu, sen kommer jag ge upp. Ska vi flytta det en sista gång då? Ska vi prova i mitten här av kyrkan? Det gör vi en sista gång. Nu står jag, eller har jag lagt ut kattbollarna, Sackepodden, K2 och diktafon mitt i den här kyrkan.
går munken omkring här. Kom och ta på de här sakerna som ligger här mitt i kyrkan. Jag kommer att lämna den här platsen snart. Nu har du din chans att visa att du finns här. Nej, men jag tackar för mig och jag går live igen när jag åker hem i bilen. Så om typ en kvart 20 minuter så går jag live igen. Så kan man väl hänga med mig om man vill. Då har jag en lång bilresa hem. Men ja, hoppas vi ses snart igen. Tack, hej då.